Vit kamera. Går det, Kevin? Går det fint här? Vad man än gör, det är bättre att bygga nytt. Då blir det nytt, allt är nytt. För länge rad, behöver man inte bry sig. Gammal. Ja, ja. Fucker who gets the job done. How's it going out there? Fantastic. Perfect. Good weather. Fine. Sunbathing. Ja, vi kör lite double duty här igen. Double duty? In i skyddsängen. Ja, självklart. Du har ju märkt hur mycket tur ni har när jag är med. Det har varit en del jobb med att uppdatera allt det här, men det blir bra alltså. Det... Så vad bra det har blivit då. Det är ju bra om man spiller ut hela tiden. Nej, det går åt. Nej. Nej. Last time we did this was 2005. In a few years, 15 years. 15 years and 75 cars. I've done a lot of stuff in here, but now a new car builds. You found the correct one. Yeah, take the right fork. They call him Backerud. Have you seen Cars, the movie? Yeah. It sounds pretty funny. He's Norwegian. They're crazy. Yeah, they're crazy. No, we need to paint him baby blue, actually. It's a new color for it. So we'll do that and come here and get it signed by Andreas. I think I'm kidding. We have to take a look at the Buckaroo truck. The legendary. It's a hell of a ride. That's something. You can't break that one. You broke everything, mate. You can't break that one. En riktigt rolig grej var när vi grävde ner de här oljeavskiljarna. Gjorde jag allt grovjobbet och sen så behövde man ha tvål, så farsan kom och hjälpte mig. Så han hoppade in i huddigen, så fick jag stå där nere i 3 meter med spaden liksom. Så skulle vi skicka in botten av typ stenmjöl liksom för att få till det och få någon hård yta. Så jag bara står där och så bara, men tippa lite försiktigt så här, lite närmare. Och sen bara, han bara släppte i allting. En hel skopa liksom. Jag tror inte jag såg någonting på ungefär 25 minuter liksom. Jag visste inte vad jag var liksom. Stenmjöl snöt man ju ut sig ungefär 3 månader efter. Så. Och han ligger och dögarva liksom. En annan liksom bara, var ska jag eller ser ingenting liksom. Va? Vad hände? Jag tror han visste precis vad han gjorde. För han skrattade bokstavligt talat ungefär när han släppte skopan med stenmjöl. Liksom. Jag hade gjort likadant om det var lillebrorsan där nere. Då hade jag också garvat. Garva som en galen liksom. Det här ska vara lite kul också när man håller på. Here, and corner. So we're gonna have bench. Corner wall bench. Corner wall bench. Now when the workshop is ready, we can work even harder.